video nummer tre. Vad jag gjort nu då? Varje körning jag gjort, gjorde jag en körning där vi hade importerat från för att kunna sätta. Så då hade jag ett visst schema på den. Och sen så tog jag och gjorde ett till schema, eller ändrade schema, så har reference URL på de andra. För där hade vi ju från referensgrejen. För att kunna göra det här i olika steg så gjorde jag stars när jag hade gjort en omgång och sen gjort en till omgång och gjort en till omgång. Så det som är fixat nu då, det är denna kolumn ska vara bra. Jag tänkte skulle hitta något oppositionsråd. Då kanske vi får göra så här. Där har vi ett oppositionsråd. Så förhoppningsvis så har vi fått även in oppositionsrådet här nu då. Den hade en stjärna. Befattning, ja. Men här hade vi alltså inga datum och det är ju suger väl då. Och går vi upp och tittar här så ser den ut så där. Så ändrar vi det här till faktamall så ska den ju hämta från vilken data det vi har. Trodde jag. Och så lägger vi till referenser här. Puff. Här har vi ingenting. Det kan ju bero på att man skriver fel. Testar vi igen. Då hämtas bilden upp och han är oppositionsråd och vi har en källa på det och det är läs online. Så vi har ingen titel på källan. Så det är lite skit då. Och så tar vi bort den bilden. Och så säger vi bara att det ser ut så här. Så det blir resultatet av oppositionsrådet då. Det som tveksamt här, eller nu hade vi oppositionsråd utan tid va? Kan det stämma? Han hette då Anders Ågren. Där har vi honom. Då har vi han utan tid. Då ska vi se om vi kan hitta Botkyrka Jimmy Baker då. Om han har fått sin slev av släs. Politiker låter ju rätt. Och han har slutdatum av parlamentsgrupp. Det jag sett som suger är att tillhör politiskt parti. Det har inte alla de här gubbarna. Så vi lägger in en parlamentsgrupp på någon. Så jag kommer att sätta politiskt parti efter det här. Så tittar vi på här Baker. Och han har då inte den här andra mallen. Då. Kan ju titta hur det skulle ha blivit om de hade velat köra faktamall. Och då skulle det sett så ut. Och det är ju skitsnyggt då. Så opposition som funkar. Och det som var fråga var. Om vi tar bort den. Det är liksom när vi har dubbla. Och de har jag inte kört den utan det blir nästa snurr här nu då. Så nu har vi gjort alla. Steg ett. Och sen ska vi då börja hitta de här som har en till befattning. Och då gör jag då en facet på den. Så kan vi ta bort den där eftersom alla är okej. Och så ska vi hitta de som är tomma. Fast ändå inte. Så då har vi alltså befattning två här. Och då får vi göra en reconciliation på dem. För de har ju också, och det är det svenska som gäller. Och så säger vi att det är en befattning. Och så får vi börja om och så kör vi den. Och här blir ju lite knäppt hur det är gjort då kanske. Då får man väl gissa att det här är importerat ifrån. Även gäller den där. Mm. Så då får vi lägga till de gubbarna. Och det var då 33 stycken. Och sen har vi några som är befattning 3 här borta. Då. Och så håller vi på. Och då betyder det att i det här schemat som görs då. Då är alltså att ny befattning
är ju inte den, utan då blir det den här. Och nu kan vi se här att här får vi se att två fick inte match då. Och det var kommunalråd i Karlskoga borde det vara. Och kommunalråd i Uppsala. Där fanns det då både oppositionsråd, men då ska det vara den. Så det här måste vi då hitta, och då gör man search for match. Och då hittar den den där, och då är vi hemma. Så då har vi hittat alla, och vi har då sagt att, nu tar vi bort den där. Vi har filtrerat i befattning 2, men då tycker jag bara för att jag var lite pedagog i det här, så skriver jag ny befattning 2. Så gör vi rename på denna grej, och då är det ny befattning 2. Och sen går vi bort till schemat och säger, oj, här går det undan. Så det är inte den vi vill ha där, utan vi vill ha den där. Och då vill vi inte ha den där, utan vi vill ha startdatum 2 där. Och vi vill inte ha den där, vi vill ha slutdatum 2. Och så tittar vi på den, och så fick vi massor med issues här. Och det kan vara dataformatet som är lite suger då. Så det får vi fixa sen, men då gör vi preview på de här. Så då kommer den här personen då att få start time, parliamentary group, och då gissar vi att den här redan har en. Och då kör vi importera från samma, vi kör samma källa. Går vi titta på den här, så har den här personen då säkert redan en. Han är redan oppositionsråd, ja. Och så nu ska han bli kommunalråd. Bra.